Rättiga i alla fall. Det är ju nivån här. Kan du ta sig in? Ja, heter Jan Engel. Jag jobbar i Public Team Fagerström. Och ska prata lite grann om Wikipedia och hur det funkar. Imagine a world where every single person has free access to the sum of all human knowledge. That's what we're doing. Det är visionen med hela Wikipedia. Det är en rätt högt flygande vision med att försöka samla in allt och ge det till alla fritt. Det gör att man har någonting att sträva efter varje dag. Man sitter där och trycker på knappen att det här är någonting bra. Så det är vad vi gör. Så vad är Wikipedia? Det är ett uppslagsverk på internet. Det känner säkert alla till. Ordet Wikipedia kommer från en wiki. Den känner säkert alla till också. Och en wiki är. Och Wikipedia är ju ordlek för en encyklopedi. Hur många har redigerat på Wikipedia redan? En, två, ja. Och att jag börjar med att säga att en encyklopedi är kanske inte alltid för alla helt självklart. Vi har till exempel en hel sida om vad Wikipedia inte är. Nu var den här om, men det finns en annan sida. Och det där leder mycket till problem för folk som försöker skriva, för att de vet inte att det är en encyklopedi. Så det finns fem stycken grundpelare för Wikipedia. Den första är just att det är ett uppslagsverk. Det är inte en telefonkatalog, det är inte en reklamkanal och det är inte en blogg. Och det finns mycket som inte är. Så där att tänka på att det som skrivs, om man skriver där, ska höra hemma i ett uppslagsverk. Då är man väldigt nära på vad man ska göra. Den andra grundpelaren är ju att det ska vara neutralt skrivet. Det här är ju någonting som är filosofiskt sett nästan omöjligt. Alltså att försöka skriva någonting objektivt. Men man kan ju försöka sträva efter om att försöka hålla det så sakligt och neutralt som möjligt. I den där ingår också att man ska kunna källbelägga vad man skriver så att det går att kolla upp om det är neutralt eller inte. Tredje grundpelaren är att det är fritt. Det innebär att det ligger under en fri licens, en Creative Commons-licens. Det är ungefär som GPL för programvara. Som gör att man kan återanvända det. Så skriver man där så släpper man det under den licensen. Står det längst ner. Så att man är medveten om det. På Wikipedia finns det en etikett. Det är ett samarbete. Ett ganska stort samarbete. Så därför är det en grundprincip och det är inte alls ovanligt att folk blir blockerade. Vi ska se om vi lyckas se något live-exempel på det sen här lite om en stund. Jag tänkte först bara dra lite grunderna här och sen lite allmän statistik och sen går vi in och tittar på gör saker. Gör saker helt enkelt. Och den sista och roligaste regeln är strunta i alla regler. Och med den menas med att de här fyra första reglerna har i sin tur benats upp till en massa olika riktlinjer för vad man får göra. Det är alltså inte alls en anarki på Wikipedia. Så även om alla får skriva, så får inte alla skriva vad som helst. Det finns väldigt mycket. Jag tror att det är nästan 300 sidor på svenska Wikipedia med policies, regler och riktlinjer. Men det här är ju ständig diskussion och förändras hela tiden. Och ibland så kan man komma till en regel och man hamnar i en ny situation. Så här, men nu funkar inte det här längre. Då kan man strunta i regeln och så har man beredd för att argumentera för sig i efterhand. Så det där är de fem grundprinciperna. Nu drog jag dem väldigt snabbt. Men det är liksom det som allting benar ner från. Det är man kan säga stammen på en krona som kommer upp. Och har ni några frågor sen, om jag går för fort så ställ dem också. Det är rätt många som läser Wikipedia. Nu är det här en gammal. Vi ska se om vi hittar en ny version.
I augusti så var det 450 miljoner unika besökare. Det motsvarar ungefär en 14-del av världens befolkning som var inne på Wikipedia i augusti. Det är såklart varierande grad på olika ställen. Till exempel här kan man se i Kina var det så här många som var inne då. Var blockerat precis före innan OS. Sen släppte de på det igen. Och det stiger hela tiden. Det ökar med antalet läsare. Nu ska vi se, nu är jag live här. Kommer tillbaka. Och det är ungefär så här mycket i böcker sett, bara på engelska Wikipedia. Engelska är ungefär 4,5 miljoner artiklar, totalt ungefär 24 miljoner. Så det här gånger 5 då för att få allting i bara text. Så mycket är det. Så det finns en hel del att läsa om. Det finns en hel del som är att läsa också, eller skriva också. Det är tomt där, jag har inte på bokhyllan. Men inte bara att det finns mycket olika artiklar. En wiki, och speciellt MediaWikin här, spar ju varenda version. Det är liksom ett dokumenthanteringsversionshanteringssystem. Så någon gjorde som ett experiment här och skrev ut artikeln om Irakkriget på engelska Wikipedia. Det är alltså en artikel, fast alla versioner. 11 band. Nej, 12 band. X, I, I. Han har sorterat dem fel där. Just det. Så det är mycket som skrivs. Och det finns mycket att läsa och man kan bläddra tillbaka. Man kan ju tänka sig att det skulle vara ganska roligt för folk att göra forskning på hur har Irakkriget beskrivits över tiden och av vilka sådär. Och det finns bara, en del gör lite sån forskning. Det var någon svensk här, och det var kanske inte forskning men en C-uppsats som tittade på Göteborgskravallerna. Som var, och bara diskussionerna om det, som var, inte så här mycket, men det var kanske 50 sidor textdiskussioner om hur det skulle skrivas. Och alla vet ju att det är varierande kvalitet på Wikipedia. En del saker är riktigt dåliga, en del saker är fel. Det där är mängden artiklar, eller om man skriver ut alla artiklar, som har blivit kvalitetsgranskade på engelska Wikipedia och fått den högsta kvalitetsutmärkelsen Featured Article. Så det är en liten bit också, större än något vanligt traditionellt uppslagsverk kanske, med bara utmärkta artiklar. Nu blir ju de här utmärkta artiklarna ofta väldigt, väldigt långa för att de täcker upp ett ämne rätt mycket. Så att det där är inte så många olika, så det blir en väldig variation i vad som finns bra. Planeter finns det ofta väldigt bra, det finns väldigt dåligt med kanske stickningstyper. På Wikipedia så gjorde man förra året en användarundersökning. Det är ungefär 90% män som skriver och 9,5% knappt kvinnor. Nej, precis. Vi är nästan underrepresenterade här ändå. Eller nästan, vi är underrepresenterade här ändå. Här är bara en liten så här rolig grej. Man ser över tiden de olika språkversionerna, när de startar och hur de växer i storlek. Jag ska spela upp den igen sen om jag lyckas. Så på den här axeln så är det antal artiklar, det är en logaritmisk skala. 1, 10, 100, 1000, en miljon där uppe. Och den här går bara fram till 2010. Och sen här har vi år från det startade som var 2001 då. Om vi tittar på, jag tror att vi har svenska här någonstans, hur den resan såg ut. Så började det ganska långsamt och sen så tog det fart lite grann. Engelska gick ju fort före och sen har vi liksom småspråk som assamis, jag vet inte ens vet vad det är. Sverige ligger ganska högt upp ändå. Sverige ligger väldigt högt upp ändå faktiskt. Vi är nummer, nu ska vi se, vi är nummer 11 igen. Vi var nummer 12 ett tag, men förra helgen så gick vi upp på 11:e plats igen. I storleksordning och i förhållande till antal talare av språket så är det ju väldigt, väldigt högt. Nordiska länderna ligger alla i topp där.
Och det beror ju på två saker. Små språk med hög internetpenetration. Sådär, och var igång väldigt tidigt. Väldigt mycket fritid också säkert, faktiskt. En sak som är här då, det är att man kan se till exempel att i Sverige där har vi inte riktigt ett ett-till-förhållande mellan språk och land, men hyfsat. Det finns ju några i Finland också. Men engelska, det finns ju över hela världen. Så att det är ju inte landsversioner utan språkversioner av de olika. Och det där är ju ofta klurigt. Jag börjar bli bättre på att faktiskt säga svenskspråkiga Wikipedia istället för svenska Wikipedia, för att det är en viss liten skillnad där. Men fast det växer hela tiden så finns det en annan oroande trend. Och det är att antalet som redigerar sjunker sakta. Ungefär någon procent. Vi ska se hur det var i augusti kanske. Då ökar det väldigt mycket. Ja, det där är över... Ja, bra. 0,98. Och väldigt annorlunda i juni. Den stora trenden är i alla fall att det sjunker sakta. Men man kan se vissa spikar till exempel. Det här var en fototävling. Nu är det inte det att skriva artiklar, men det är att ladda upp bilder räknas tekniskt sett som en redigering. Som var förra året. Det blev förresten världens största fototävling med 160 000 bilder. I år så var den igen. Då blev det över 300 000, så det kommer bli ett nytt Guinness här snart. Och fastän det minskar med antalet som redigerar, så redigeras det rätt mycket. Så det här är några sekunders släpning kanske, men hyfsat live. Och totalt då 1,7 miljarder gånger som folk har tryckt på spara. På alla språken. Och för en lite mer roligare bild här, om den funkar, så kan vi här se vilka artiklar som görs. Om vi filtrerar ner här till svenska bara, så hinner vi med att läsa också. Det är live. Det är live. Nu är vi ner på svenska. Får se om det kommer någon. Så på svenska så brukar det ligga kanske 5-6 redigeringar. Här kom två snabbare. Och som ni ser tempot här, så är det inte jättefort. Det är en av hemligheterna till att det inte, alltså det, folk klottrar ju hela tiden. Det är säkert att någon av de här är klotter, kanske speciellt Leo, där någon typiskt skriver in om någon Leo de känner. Jag kan titta på den förresten. Om ni får. Nej, det var någon som var till tysk tonsättare. Så det var ju en bra redigering då. Jag skapade en ny flik där. Men så där sakta går det på svenskspråk i Wikipedia. Vilket gör att det går att sitta och övervaka allting för några få personer. Här ser vi några olika figurer. De blåa är inloggade personer. De röda är oinloggade. Om vi har alltså inte haft konto. Jag kommer visa det sen för att redigera. Och de svarta är vad man kallar för bottar, fast det är egentligen små Python-skript som folk sitter och kör. Till exempel kopplar ihop språkversioner i samma artikel mot om någon skapar en ny och så länkar den mellan alla. Det kan också vara att någon som kör ett rätt stavning rakt igenom. Eller som det var när vi passerade på, här nu på svenska, vietnamesiska igen. När det var en kille som tog 3 stycken databaser, kopplade ihop dem och gjorde 55 000 artiklar om svampar på lite drygt en helg. Så nu finns alla svampar på svenska, så som ni kunde söka på. Tidigare gjorde samma person alla fåglar. Så fåglar och svampar är vi klara med i att skapa. De här artiklarna är otroligt torftiga. Så vi ska kanske kika på någon sen hur de blir.
Yes. Det är en praktisk då. Jag kör snabbversionen här först. Sen går jag in och gör det live. Man klickar på redigera här uppe. Man hamnar i ett redigeringsfönster. Du är inte inloggad. Man skriver någonting. Scrollar ner. Trycker spara. Det är live. Nu ska vi gå in och göra någonting där också. Alltså, vi ska inte skriva där. Vi ska göra någon enkel sån här. Nej, nu ska jag... Okej. Det är en vanlig felstavning. Men vi har nog här i Brenäs. Så är det någon som vill fiska abborre. Var står någon sån här har vi abborre. Då trycker man bara på redigera här. Det står du är inte inloggad. Här tycker jag också att vi skriver ut förkortningen. Det är abborre. Scrolla ner. Typo. Och trycker spara. Finns det någon versionshantering kvar? Yes, det gör det. Så ska vi komma in på allt det nu så här. Så nu har vi gjort en redigering. Det här är live. Så oinloggad. Rakt ut. Det satt ingen att titta emellan om det kom upp. Men det finns en massa bra grejer som det här leder till. Vi börjar en ände så att vi hänger med. Ingen satt och kollade på det här nu. Men vem som helst kan kolla efteråt. Fast hur många surfar till Brenäs då och letar rätt på vad som hände där. Då finns det en länk här. Senaste ändringarna. Där alla senaste ändringar finns med. Och där har vi Brenäs plus 8 tecken. Och här är vår IP-adress. Om man inte loggar in så loggas IP-adressen. Och det var det vi såg i början, den här kartan. För att IP-adresser kan man ju göra någon geolockup på. Så att man ser vart folk sitter som är oinloggade. Är man inloggad så är ju den dold. Så att då, rent tekniskt sett så är den lagrad. Några få kan se den, men... Man är i princip mer anonym om man skapar sig en pseudonym. Och här ser vi hur det har gått. Och vi ser ja, 3 stycken på 1 minut. 3 på 1 minut. Och det finns ju så här smarta verktyg också som man kan se bara själva diffen så här. Detta är den artikeln handlar om. Priset, lite syntax här. Och så har jag kollat på den. Och så här, så när det går lite långsammare, då kan en person sitta och övervaka allt som händer. På svenska så Wikipedia så finns det 100-150 hyperaktiva personer. Och varje månad så är det över 3500 som gör någonting. Och det är i och för sig mest de här hyperaktiva som faktiskt sitter och bevakar det här och kollar. Så det är lätt att hålla rätt på klotter. Nu ska vi se om vi hade något klotter här. Kanske här. Nej, kanske här. Nej, det var inte... Du. Här är antagligen. Här har vi ett typiskt klotter. Hjälp. Det var ganska snällt ändå. Det kunde ha varit värre. Och den gjordes 17.13. Och 17.15 så var den återställd. Så det där var väl ungefär snittet. Så här, ta någon minut eller två. Ibland så går det fort. Riktigt fort. Och det beror ju dels på att man har den här listan. Men också så att man kan få ett sånt här flöde. Så att man ser direkt när det kommer upp ett nytt.
kan man fixa till det. Nu hade vi ingen. Vi ser. Ta fram den här istället. Avsladdar. Se om ni ser något stort rött någonstans. Inget stort rött. Nu har varit en snäll eftermiddag. Vad är stort och rött? Det syns när det kommer. Då är det klotter som... här har vi något. Märke, möjligt klotter. Som det finns några olika uppsatta filter som fångar och ser. Och i den här så kan vi kika då. Vad det var som gjorde... ja, bajs! Typiskt sånt som utläser filtret. Ganska ofarligt sådär. Så, men den ploppar upp och syns väldigt tydligt för de som sitter och tittar och går fort och tar tillbaks. Vi ska se om vi går tillbaka. Och tittar högst upp här igen. Nu tror jag vi kanske inte kan hoppas på att någon av de här senaste faktiskt är dåliga. Den här är i och för sig bra, så den ska vi inte göra någonting. Men vill man fixa till den så är det bara en knapptryckning för att återställa det. Liksom, och gå tillbaka till förr. Så att det är jobbigare att skriva klotter än att rätta det. Men om någon verkligen vill sabotera och göra det här på 100%-tals samtidigt. Yes! Det för det. Gör... alltså om någon skulle skripta in det här på... om någon skulle skripta in det... ja, då finns det några bra verktyg för det där. Dels så kan vi titta precis vad den här personen, alla den redigeringen den har gjort. Och då kan man ju rulla tillbaks liksom allting. Det skulle ju ta en stund. Men ofta så sitter det ju så här att det kan ta någon minut och det finns ju ett API som man skriptar mot. Där finns det någon teknisk gräns på att man kan göra några, kanske var 50 sekunder eller någonting sånt. Men det kan ju hinna bli en hel del för någon som är illvillig. Men sen så är det också ganska lätt att, nu ser vi den inte här då. Här finns det en blockeringslogg om den här har varit blockerad tidigare. Den här IP-adressen har aldrig varit blockerad. Men det går att blockera IP-adresser och användare. Det går att blockera ranges också, så att man kanske kan blocka en hel skola ifall det är folk som sitter och gör någonting. Någon gång så blockerades hela Yemen för att de har inte så många IP-adresser ut från landet. Och då blockeras de från att skriva, inte från att läsa. Men vi ska hoppa tillbaks till vad till, egentligen till, och titta här var någon som tog upp stafettpinnen och gjorde någonting mer i Brenäs. Ja, se även Gärsåssocken. Och så där är det. När någon redigerar, hamnar den i listan. Då kommer någon annan och säger, ja just det, vad var det här då? Så eftersom, och speciellt eftersom vi var oinloggade så var det Anders Wennersten här som jag råkar veta är administratör. Var in och tittade på, var det här någon klotter? Såg ingen klotter men så var, vänta nu, här vet jag i alla fall att det här hör ihop med det där. Och här har vi själva liksom varje version av just den här artikeln. Så det finns ett gäng olika listor då. Dels alla redigeringar i en rålista, alla redigeringar på en artikel, alla redigeringar från en användare som liksom surfar ihop och gör att det är väldigt transparent. Det är väldigt lätt att hitta någon som är illvillig och snabb. Den som har lång tid på sig och bara gör var hundrade redigering dålig är mycket svårare att upptäcka. Men de gör det lite då och då också. Hittar man någon sån där. Se. Och sen så har vi lite annan sån här rolig grej. Den här är ju fiffig.
kan man se hur mycket den har blivit läst, den här artikeln. Någonting hände ju i Breanäs den 28 september, det kan man klara. Normalt sett så läses den knappt en eller två eller någon per dag. Det här är väl, ja, det är inte redan, det kommer bara varje timme uppdateras den. Så där kan man ju se, till exempel, alltså alla aktuella händelser, så spikar de där direkt, och det finns några verktyg, jag har inte någon länk till de här, hur man nästan kan kolla vad är aktuellt i världen genom att titta på vad som händer på Wikipedia i läsning. Jag ska ta faktiskt och man kan redigera utan konto. Jag råkar ha ett konto, helt oväntat kanske. Jag får logga in. Mm. Vad har du för lösenord? Det stod inte klartext. Det som händer direkt då, det är att man ser min inloggningsrad där uppe. Här finns det några bra grejer. Dels så kan jag göra lite egna inställningar så att jag får gränssnittet mer som jag vill ha. Om jag vill ha, kanske köra på engelska. Eller om jag redigerar på tyska, kanske jag vill ha gränssnittet på svenska i alla fall. Och sen har vi jag får en egen liten diskussionssida där folk kan skriva till just mig. Och sen så kan jag se vad jag nyss har gjort, för jag glömmer bort och vill ta upp och jobba vidare. Den här är ju samma den som andra också kan se, så den där är helt publik. Sen är den här inte publik då, det här är ju artiklar som jag bevakar själv. Så man tittar på, hoppar tillbaka till Breanäs. Om man har ett konto så kan man kryssa i den här lilla stjärnan. Kan man bevaka den artikeln. Och då hamnar den i en bevakningslista så här. Där man ser allt som har hänt av det som jag bevakar. Man kan även få ut det på RSS-flöden. Så det kan ju vara rätt roligt om man är några speciella artiklar man har. Så kan man få det plinga i mobilen lite då och då. Om man ser någonting. Sen har jag några lite grejer fler här. Jag kan till exempel radera den här artikeln om jag skulle vilja, eller skrivskydda den. Det är för att jag är administratör på Wikipedia. Skrivskydda gör vi ytterst restriktivt, och det går att göra det i olika nivåer så att inte oinloggade kan göra, eller så att bara administratörer kan skriva. I storleksordningen typ 10 stycken av 550 000 på svenska som är skrivskyddade i varje givet tillfälle. Egentligen skulle vi faktiskt kanske kunna titta på det. Varför gör man det? Varför väljer man att... För att det blir otroligt mycket klotter på en kort tid av många olika användare. Så det kan vara till exempel när Michael Jackson dog. Så var det väldigt många som skrev väldigt mycket negativt. Och då låser man det ett kort tag. Har vi skyddade sidor här tror jag. Och här tar vi bara huvudnamn. Så här är alla som är låsta just nu. Det var lite fler. Det är kanske 20 stycken. Fjortis avföring, Ibrahimovic, Pontus Enhörning, Justin Bieber, Hitler, korv. Alltså, egentligen så är det kanske ingen av de här som är riktigt förvånande. Nu kan vi se att det är ingen som är helåst eller. Det står bara halvlåst efter. Det innebär att det bara oinloggade som inte kan, så skaffar man ett konto och loggar in, så kan man redigera den här artikeln också. Men precis som allting som folk har åsikter om i verkligheten, så har folk åsikter även på Wikipedia. Sverige är ju den mest lästa och redigerade artikeln, fast den är halvlåst. Så, men den är länkad till från väldigt många artiklar. Jag har någon annan lite rolig grej. När man loggar in också så får man sig två roliga saker. Man får sin egen CSS-sida som man kan lägga på egna klasser och styla om allting som man vill att det ska se ut. Och man får en egen JavaScript-sida som är personlig, som laddar ett JavaScript varje gång man går in på en sida. Jag har till exempel ett som lägger till den här. Most edited pages. Jag har inte brytt mig om jag översätter den.
Då kan vi se här vilka som har redigerat mest den senaste timmen. Ja, Sverige är ändå med på. Nej, det var i artikeln om kvinnoanstalt. Ja. Så här är också ett sätt att se vad har hänt idag. I världen så att säga. Använda diskussion DNM. Han har diskuterat väldigt mycket idag. C. Lundström är väl kanske någon som är väldigt högerextremistisk, tror jag. Bosniaker redigerats mycket. Och Humboldt-universitetet i Berlin. Ja, det är högt och lågt. Och all den sån här data, den finns ju tillgänglig fritt. Men just när man loggar in, då kan man få det lite enklare. Och här finns det väldigt många olika roliga specialsidor där man kan se alla användare till exempel. Alla som är globalt blockerade och alla som är blockerade just nu. Jag kan gå in här och blockera om jag vill. Vi kan ta... För mig ser det ut så här då, om jag går in på den här sidan. Senaste ändringarna. Att ja, jag har två saker till här då. Så till exempel efter den här artikeln som har fått så där mycket då av den. Förut stod det bara diskussion och bara diskussion här. Nu har jag en snabb knapp blockera, så på ett klick kan jag få bort den. Och jag har en till, rulla tillbaka och återställa till den versionen som var innan den här började redigera, oavsett om den personen har gjort 100 redigeringar, så är det ett klick för att rulla tillbaka alla dem från den personen. Så det är ganska smidigt. Vi hoppar tillbaks till min presentation kanske. Ja, där. Frågor? Jag hade tänkt mig att det skulle bli ganska mycket frågor på ett sånt här ämne. Så jag är jättesugen på att höra vad. Vad har ni för myter om Wikipedia som ni har hört om någon eller någonting? Inga myter alls. Alla känner sig helt på det klara just nu. Hur många attacker har projekt liksom mot? Liknande hackerattacker mot Wikipedia? Det vet jag faktiskt inte. Den ligger nere väldigt sällan faktiskt. Rent tekniskt sett, kanske jag skulle ta fram, så är det typ 800 servrar eller någonting som allting ligger på. Det finns servrar, huvudklustret står i USA och sen finns det cache-servrar, squid-servrar i Amsterdam och i Sydkorea. Om jag inte minns helt fel. Ekonomin kring det hela. Det kostar det att driva, eller hur? Ja, det kostar att driva. Ja, de tar emot donationerna. Ja. Hur ser ekonomin ut? Ekonomin ser ut som så att de flesta pengarna går in genom den här lilla knappen. Eller nej, det gör de inte. För om ett par dagar så kommer ni bli förpestade med en stor banner här uppe. Som körs varje år i storleksordningen 1-2 månader. November till december någon gång. Och där kommer den största delen av pengarna in. Så totalt så förra året var det i storleksordningen 30 miljoner dollar. Alltså 210 miljoner kronor att driva världens femte största eller mest besökta webbsajt. Ganska lean. Det är ungefär 150 anställda. Varav ungefär, nu ska vi se. Om det är 30 stycken driftare och 40 stycken utvecklare. I den storleksordningen. Sen är det lite... Såklart en allmän sån här human resources, ekonomi och det. Men sen är det en ganska stor del av outreach. Att till exempel åka ut till universitet och lära universitetslärare att använda Wikipedia i sin skola. Och det drivs, om man scrollar ner, även i artikeln om nerd, så ser man här av Wikimedia Foundation.
som är en ideell stiftelse, en non-profit charitable organization i USA. Och jag sitter med i, eller sitter med, jag är ordförande i Wikimedia Sverige, som en ideell förening i Sverige då, som vi egentligen bara löst sammankopplade med dem, fast vi frågar dem om vi får pengar lite då och då också, så, och det får vi än så länge. Vi är en ideell förening som från och med nu har vi 4 anställda i alla fall som sitter i Hornstull, som jobbar med att åka runt till arkiv och museer och försöka få dem att släppa ut sitt material, och åka runt till universitet och lära, eller skolor och utbildning överhuvudtaget, och lära hur man ska använda det. Och om man tittar på 210 miljoner kronor, alltså det är inte jättemycket. Kentor omsätter väl mer. Så. Men är det så, är det donation typ, eller finns det större, alltså större än man gjort med det? Det finns några större donationer. Av de här 30 miljonerna så tror jag att det är ungefär 5 av dem är stora, 5 miljoner, och sen typ 25 miljoner som är istället är på snitt 200 kronor. Är det uppe lika där? Ja, det går att se någonstans. Här har vi benefactors. Så jag tror att Google ligger väl ganska... Stanton Foundation har varit medlem i Sloan Foundation. Och så har vi Google också här som har gett. Och det här är storlek som... Ja, det är över 50 000 dollar då, som de här har gett. Jag tror att Stanton gav 3 miljoner dollar över 3 år. Och så vidare. Jag tror vi får scrolla ner... Vad sa du? Hade vi någon rousing här? Just det. Så ja, det är väldigt transparent sådär, med samma filosofi som att allting som skrivs visas så synligt, så försöker det vara så mycket här också i själva organisationen. Vi har hela våran bokföring live ute på internet. Det är lite... Jag kan ta och visa den bara för skojs skull. Så går vi in. Ja, nu var jag inloggad då. Så här kan vi se, kanske inte världens roligaste att gå igenom allting, men det finns långt, och så kan vi scrolla ner ännu längre här så vi ser sammanställningen. Våra olika kostnadsställen och allting som ligger ute och uppdateras. Det enda vi gör är att vi filtrerar bort namn då, på grund av PUL. Sen är allting annat ute. Så vi försöker verkligen vara transparenta på det sättet. Du sa att du loggade in som administratör här. Kvalar man in för det på något sätt? Eller? Ja! Att man skriver många inlägg? Eller? Yes, det är en mycket bra fråga. Den glömde jag, det tänkte jag ta upp förut. Det första steget är att man inte skaffar sig ett konto och bara redigerar på. En del gör så och mår bra resten av sitt liv och redigerar rätt mycket också. Sen kan man skaffa sig ett konto, då får man lite så här mer extra verktyg. Har man redigerat länge, gjort mycket bra saker, så kan man antingen nominera sig själv, eller om man plotter sanerar mycket så brukar man bli föreslagen, nominerad till att bli administratör. Och då finns det ett omröstningsförfarande där vem som helst som har ett konto kan delta i den omröstningen. Så att det är liksom peers utser peers. Sen är det ju såklart att det blir ju att de som är väldigt aktiva är de som hittar till den här sidan där omröstningen går. Så att det inte är jättemånga som faktiskt deltar. På svenska så har vi dessutom... man sitter bara ett år i taget. På engelska sitter man... på livstid om man är aktiv, eller om man är inaktiv så kan man bli avsatt. Eller om man missköter sig. Det händer väldigt sällan, men det händer. Vad är sajten du tycker? Ja, det är ju MediaWiki som är POP-baserat. Köp på en vanlig lampstack. Databasen? Det är MySQL. MySQL. Ja. Ja, det är en avgångspunkt.
fel stat. Just det, så kan man gå in och titta på driftstatus också om man vill. Den ligger också öppen och det finns en annan, nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Ah, ja. Allting ligger där så man kan se belastningen på servrar och allt. Det ser inte bra ut. Critical. Tactical and other tools. Jo, den här är den tänkte på, tror jag. Här där man kan se senaste timmen och minnet. Och ser ganska bra ut just nu. Stabilt. Så vi har mer. Så ja, det var med administratörer. Sen finns det några andra olika tekniska roller då, som den här knappen rulla tillbaka som jag hade. Det är en egen behörighet som man kan begära och få. Den får man lite lättare. Då räcker det att vara en liten stund. Sen finns det högre upp flera då. Dels har vi det som så har det roliga namnet byråkrat. Det är en sån som har rättighet att dela ut rättigheter. Och sen har vi sensorer som faktiskt kan dölja saker. Om vi går in här och så låt säga att jag bara gör ogjord någonting. Då kommer det bli en ny redigering i listan som stackar upp. Så att det gamla finns fortfarande kvar. Om det är någonting som till exempel är ett mordhot eller något som bryter mot någon annan lag på något sätt, så kan jag gå in här och nu ska vi se då. Då sitter vi den. Nej, det är ingen som inloggad fortfarande. Han är där. Jo, här har vi visa göm. Så kan jag dölja den där redigeringen helt och hållet. Eller ja, så att inte ens jag kan se den. Och sen kan man ju radera en hel sida, då kan administratören se den. Och sen då finns det någon till då, som heter sensorer som kan se även de raderade för att se om det var okej gjort. Och sen finns det en grupp som heter IP-kontrollanter som de som faktiskt kan se vem, vilket IP-nummer som sitter bakom tegel. De kan också se lite andra saker som till exempel vilken browserversion du sitter på och skärm och sådana saker. Och det används oftast för att se är det här, om det finns flera stycken användarnamn som beter sig på ett liknande sätt och skadligt, om det är verkligen samma person. Så görs det lite sådana utredningar. På svenska Wikipedia finns det 2 stycken sådana, så det är inte jättemånga. De måste identifiera sig med namn och eller med hela sitt pass då, till Wikimedia Foundation. Så det är inte många. Kan man säga någonting om innehållet, alltså i stort, är det, var finns det mycket information om för typ av ämnen och vad ser man, alltså det, brister eller ja. Sånt som borde fylla på mera och sådär? Ja. Dels varierar det faktiskt rätt mycket med språken. Nu har jag inte den bilden, jag vet inte riktigt var den ligger heller. Men det gjordes någon undersökning och jämförde de 6 största då, engelska, tyska, franska, japanska. Och då visade det sig till exempel att på, om det var tyska så var det mycket mer naturvetenskap som var bra. På japanska var det mycket mer populärkultur och sådär, så att det fördelar sig lite grann. Rent generellt sett så kan man säga att populärkultur är stort. Allt som är hard science är ganska bra och stort. I alla fall bra för att det är också lätt att belägga. Ju mjukare det blir, som till exempel samhällsvetenskap, historia, så blir det lite svårare. Och sen om man kommer till mer, alltså tittar vi på dans eller om kläder och mode, så är det ganska dåligt. Och det speglar sig kanske lite med att det är 90% män som sitter och skriver. Det är oftast lättast att börja skriva om det man tycker är roligt själv. Det är inte alla som ger sig in och börjar rätta stavfel. Det finns ju de som gör det, men tack och lov. Jag hade en fråga om
en så här politisk inriktning. Alltså, mm. För ibland är det ju ibland är det svårt att veta när man ser folkmord på armenier. Mm. Och då kan det ju vara vissa som att det var folkmord på andra inte, till mm. exempel. Men hur hanterar ni sådana situationer då, till exempel? För det är väl, om man inte vet, alltså mm. åsiktsgrej. Ja, och det var ju det som var en av grundprinciperna där då, med neutralitet. Och den görs också lättast genom att den följer det att allting ska vara verifierbart, som man skriver. Och ju mer kontroversiella saker eller åsikter man skriver, desto bättre källor behöver man ha för att det ska få överleva. Alltså allting går ju att titta och se, och folk tittar nästan på allting som görs, även om man inte vet om någon gör det just nu. Men det är de svåra, och speciellt är de svåra där de har lite åsikter. Om någon säger att det här är dummaste jävla personen i världen, så är det ganska lätt att se att ja, det tar vi bort. Men när det börjar bli gradvis och smyger, då är det mycket svårare, och det kräver längre efterforskning. Speciellt om någon har en källa som ser trovärdig ut, men kanske är fabricerad. Så det är också, det blir mycket, mycket diskussioner om källors och deras trovärdighet. Och som vi såg på den där blockerade listan, det där är ju typiskt sådana som folk faktiskt försöker vrida sig i ämnen som folk tycker olika om. En av de största och långvarigaste och fortfarande pågående, fast nu väldigt lågintensiv, konflikterna på svenska Wikipedia, det är att om du skriver in Makedonien, vilken artikel ska du komma till? Ska du hamna på den forna republiken Makedonien, eller ska vi hamna på den grekiska gamla och sådär? Och där finns det väldigt mycket åsikter. Och alla vill ha företräde. Har Wikipedia så att säga slagit ut några kommersiella, stora, välkända encyklopedier? Det är väl lite svårt att säga om de har slagit ut på det sättet. Men man kan ju se att till exempel Encyclopedia Britannica, som är den största engelsktalande, de har slutat ge ut tryck. Men det kan ju vara ett tecken i tiden bara. Samma med Nationalencyklopedin, också slutat med tryckt version. Däremot så den stora norska lexikon, de har ju slutat helt och hållet. Så det kan ju vara någon sån där som har slagit ut. Sen vet jag inte hur det ser ut på andra språk. Men det är väl, det är väl inte helt otroligt att de tappar marknadsandelar, de som försöker göra och tjäna pengar. Eftersom det här är tillgängligt fritt och gratis och utan betalväggar. Det är ju ändå ett källor, att man kollar källor är ju ändå liksom, i pressvärlden så är det ju väldigt, ja. Är det ett tecken på att man bör använda det här mer och få mer fel i så fall? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Det händer ju att journalister använder Wikipedia rakt av som en källa. Min normala hållning är att man inte ska använda Wikipedia som den enda källan, utan som den första källan. Att vill man läsa om Elvis Presley och inte vet vem det är, så är det här en bra överblick. Det är säkert fel. Kanske inte var 1986, kanske 85. Men det är ganska troligt att han i alla fall fick Rock and Roll Hall of Fame. Och om vi scrollar ner i den här, så kan jag tänka mig att det är, nu ska vi se här, hans filmografi, bibliografi. Här har vi lite källor då. Nu är det inte så jättemånga, men det är några stycken. Så då kan man gå vidare till Rock and Roll Hall of Fame och titta på den sajten då. Och det är nästan det bästa sättet att starta här och gå vidare. Ett av de roligaste felkopieringarna, alltså när en tidning tog bara rakt av, det var ju Nobelpriset för några år sedan i litteratur. Lessing heter hon, va? Och det här brukar ju uppdatera sidan liksom minuten efter. Nästan innan någon sagt färdigt äntligen, så står det på Wikipedia. Och det annonserades klockan 1:13:03, så var det någon som var inne och redigerade och bytte ut en av hennes i bibliografin mot ordet bajs. Och 13:04 så återställdes det.
så att det inte ordet bajs fanns. Men på de här 60 sekunderna så han en, nu vet jag inte exakt vilken tidning det var, men någon i södra Sverige kopierade hela den listan och publicerade den. Så liksom väldigt. Och det är lite grann också det här med det journalistiska tempot, att det ska gå så himla fort. Så vi, jag brukar säga att vid varje givet tillfälle så har man vid första anblick ingen aning om det som står på Wikipedia är sant eller inte. Över tid, och om man läser mycket, så kan man vara hyfsat säker på att det är väldigt bra. Men liksom, så fort man dyker in här så kan man inte se. Och ett av de bästa sakerna, eller det finns två riktigt bra saker. Det ena är just att titta på, var tog historiken mig? Det är smart. Att titta på vad har sett ut, hur det har redigerats. Klottras det mycket just nu i den här eller inte? Och här var det någon som rullade tillbaka, så antagligen var det någon som klottrade här då. Det andra riktigt bra sättet är att gå och titta på något av de andra språken. För att det är ganska få av dem som klottrar sådär, som gör det på flera språk. Och det är, och vi såg den där listan med globala blockeringar, det kan leda till sådana så att man blir blockerad överallt ifrån. Och så här ser man lite snabbt att den på engelska är väldigt bra. Jätte oväntat egentligen att Elvis Presley skulle vara bra på engelska. Och den här finns ju på väldigt, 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 väldigt många språk. Man skulle ju kunna titta på den på något, den bra artikeln på ryska till exempel. Ja, just det. Just det, här skulle vi vara Jaroslav. Eller någon från East. Och jämföra där, liksom, om det är rena faktagrejer, så här, står det samma på flera olika språk så är det lite bättre. Även om en originalkälla är ju såklart det bästa. En originalkälla som man kan lita på. Hur mycket lever den här språkversionen i symbios? Liksom? I det här fallet så skulle det vara smartare på engelska, att man tycker att det är säkert fler som är uppdaterade där och se till att källorna, att allting stämmer. Men absolut. Någon svensk har ju någon gång kopierat den och gjort den svenska sidan. När då den amerikanska, eller engelska, fortsätter att växa, hur mycket av det kommer in i den svenska versionen? Ja, det där är väldigt olika. Och det beror ju på flera skäl. Alltså, är det ämnen som uppenbart är bättre på engelska, så startar man ju oftast där. Och man ser att det är också 9 gånger fler artiklar på engelska, 4,5 jämfört med 1,5, så att det finns ju mycket mer där. Däremot så, om vi tittar på, det finns ju artiklar om just svenska ämnen, ja, är ju mycket bättre här. Och då blir det också ibland att det kopieras åt andra hållet. Så att det är helt oförutsägbart egentligen. Det vi vet ju att det sipprar ju mer från engelska till svenska än från svenska till engelska. Jag tänkte på att det finns en risk att den svenska har stannat för att man har tagit den i ett läge när den kanske lämnade originalspråket var då inte klart. Elvis är kanske ett dåligt exempel, men det finns vissa som är väldigt tydliga att de hör hemma mer på ett språk som har ett läge kopierat. Får inte med alla uppdateringar som sker. Ja. Förvånansvärt mycket skriv faktiskt från original på sitt eget språk. För att, eller jag vet inte varför det är så, men det är ganska få som kopierar artiklar eller översätter. Ofta tror jag för att om man börjar med Elvis Presley så är den oöverstigligt lång. Man orkar inte redigera den. Man kanske kan börja med lite, alltså om man har artikeln om Norrtälje. Om den fanns på engelska men inte på svenska så kanske man kunde ta den, för att den kommer inte vara mer än ett stycke långt. Ja, den är säkert jättelång på engelska också om Norrtälje, bara för att jag sa det. Det finns inga sådana här translate-versioner av artiklar? Nej, det gör det inte. Däremot så kan man ju lägga på sitt eget JavaScript så att man får en Google Translate. Men har man Chrome så får man det i alla fall. Då, så. Men annars så körs det på, liksom, på sina rena språk. Här hade vi ju lite. Och sen blir det ju såklart krångligare om man kommer in på den här typen. Den var inte så lång heller. På kantonesiska. Ja, kanske. Hög densitet. Det var något annat som jag inte får just med språken. Vad var det?
Nej, men rent spontant, den här vänsterspalten som finns, den är ofta underutnyttjad. Folk har inte ens sett den, de läser bara innehållet. Det finns en del roliga verktyg då, som senaste ändringarna. Slumpartikel är ju är lite spännande att se vart vi hamnar på. Och lite läskig också i live-demosammanhang, vart man hamnar på. Det finns ju en del konstiga artiklar som ändå hör hemma och har artiklar. Ska se hur lång tid det tar innan vi dyker på en. Var det där? 4, 5, 6. Ja, där var den. En svamp. Nej, nu hoppar vi tillbaks. Nej, vart tog den vägen? Se om vi får en till då. Just för att visa hur de ser ut. De skriptade artiklarna. Där har vi en svamp. En, det här är en svamp då, Aspergillus unguis, som är skriptad. Den står här uppe. Och den är hämtad från tre olika databaser. Den lägger ihop själva taxonomin, vem som har hittat den och när. Och den här har faktiskt fått hyfsat bra text här ändå. Och allt det här är liksom automatgenererat. Ja, någon som har suttit och programmerat lite grann faktiskt i, det här är skrivet i .NET, det programmet vet jag. Och just nu pågår en stor diskussion, ska vi fortsätta och göra alla arter 1,5 miljon? Eller ska vi köra och kontrollera och rensa bort den här märkningen så att vi har sett ett mänskligt öga på dem? För det blir en del fel ibland. Speciellt med att vissa databaser har motstridiga åsikter om vilken taxonomi som faktiskt gäller. Oftast har ju vetenskapen det också. Att det där är inte en sån typ av klass, utan den hör till en annan klass egentligen. Efter att man har läst lite DNA. Som man inte kunde 1934. Okej, den är inte skapad utifrån en annan basartikel? Nej, utan det, direkt okay. Från de tre databaserna. Nu råkar den här finnas på kinesiska. Ja, okej. Så ska vi se. Och den är antagligen skriven för hand. Nu är det lite svårt att avgöra faktiskt om den är skriven för hand. Nu kommer jag på vad jag skulle visa förut med tanke på språk. Här ser vi en sak alltså. Förutom att artiklarna skiljer sig, så ser vi en bit programvara här som skiljer sig. Att här kan man rata den här artikeln på en skala 1-5 vad gäller kvalitet, aktualitet, ja, och så två ämnen till, nu kan jag nog inte, och det är lite svårt att tolka. Kanske jag kan se, nej det var hjälptexter också på. Så att själva, allt underhåll sköts lokalt på den lokala språkversionen av de som använder det där. Och de väljer också att nu vill vi ha det här tillägget med att vi kan rata artiklarna. Det har vi inte gjort på svenska än. En mer intressant sak är om vi hoppar tillbaks till Elvis Presley. Jag loggar ut. Så går vi tillbaks till Elvis Presley. Och så går vi till tyska. Vart har vi? Ja, nu hamnar de i. Jag hade gjort de här så att jag översatte dem också så att jag skulle veta vad det var. Deutsch hittar jag till i alla fall. Eller måste jag vara inloggad? Den är låst. Vi tar någon annan, vi tar Blues, den kanske. Nej, jag får inte redigera på tyska Wikipedia. Jag får inte göra det. Är det något nytt som har hänt? En sak är varje dag. Jag loggar in igen då. Jag har varit inloggad.
Just det, den är låst så att endast redigeringen kan, ja just det. Vi skulle